Det borde varit längre. Jag hoppas verkligen att den som är med och lyssnar på det här känner att hoppas Granqvist kommer tillbaka. Han hade en del att snacka om. En meter, 96 centimeter Granqvist har jag träffat i podden den här veckan. Och är en av våra absolut mest omtyckta kommentatorer. Mm. Det är ju kul att du säger så. Det är någonting att se upp till för många. Ja, jag ser upp till dig just nu faktiskt. Ett härligt besök. Jag var glad över att få komma. Ska man egentligen kvotera in kvinnliga kommentatorer i TV? Mm. Och då svarar jag ja på det. Och det här med stora mästerskapen i diktaturer, är det verkligen rätt? Det är klart att idrottsförbunden får ju bakläxa allt oftare. Och så snackar vi om starten på radion och övergången som det sedermera blev till TV. Ja, hur gick det? Lyssna när du vill på Spotify, iTunes och Acast.